Klart. Ett. Två. Kör. Från start har vi ett Resa Tabak. Mellan hästar 2 Köla Olympia, en bit ut i banan 4 Guldimona där som fjärde, 3 Nordgnistra. Snabbast från 20 Follan 8 Mjölner Faxa. I dennes rygg finns 7 Faldals Frigg. Samtliga felfria ännu så länge, det är 1 Resa Tabak före 2 Köla Olympia. Invändigt finns 3 Nordgnistra, det är i andra spår 4 Gulemåna lucka till femte som är 8 Mjölner Faxa. Och galopperar 5 Siri Tabak. Par längdes ledning upp till 500 meters passeringen för ett Resa Tabaks del på 1.35,2. 2 Köla Olympia finns i rygg på ledaren där i andra spår 4 Gulemåna, 8 Mjölner Faxa. Tredje inner 3 Nordgnistra. 7 Faldals Frigg följer som sjätte med i dennes rygg 9 Lyckemy. Fram som 3 i andra spår 10 Glödsvarten. Fjärde ytter för 13 Anneros Erk. Några längder ner till 6 Gullponken. 12 Månstorm i andra spår. Ett Resa Tabak travar 1000 meter på 1.34,4. Stöter från kön, det gör nu 14 Anneros Karl. Avslutar hela, gör 11 Sigibäst. Nygalopp hade vi för 5 Siri Tabak. Ut i tredje 8 Mjölner Faxa liksom 10 Glödsvarten. Med där som 3 i tredje spår och 13 Anneros Erik där i spåren. Även 14 Anneros Karl. Fortsatt ett Resa Tabak före 2 Köla Olympia. Med där invändigt 3 Nordgnistra. En bit ut i vida spår provar nu 13 Anneros Erk. Och en bit fram till ledande ett Resa Tabak. Som har drygt 600 meter till målgalopp 13 Anneros Erk. 2 Köla Olympia finns nu på utsidan. Lucka till 3 Nordgnistra. Galopp 9 Lyckemy. Halvarvet till mål, 2 ekipage, en bit före de övriga. Det är ett Resa Tabak med 2 Köla Olympia på utsidan. Diskvalificerad nummer 9, Lyckemy, Kristina Erlandsson. Lucka till 8 Mjölner Faxa. Fortsatt sida vid sida, 1 Resa Tabak, 2 Köla Olympia. 10-12 meter ner till tredje som är 8 Mjölner Faxa. Vi har dem här vid upploppets början. Ett övertag för 2 Köla Olympia. 2 Köla Olympia har nu längden till invändig 1 Resa Tabak som försöker att komma tillbaks. 2 Köla Olympia för 1 Resa Tabak som tredje 14 Anneros Karl. Det är 2 Köla Olympia.